열대니 로그가 아유다. 네. 내가 빈밥 민 맘마 그 비야벨. Visst, jag ändrar mitt skin lite, bytt lite kläder på min gubbe. Där har du. Lite juliga, lite. De är som med tomten! Är så du kan ha själv? Är du på en egen server du eller? Då joinar jag dig. Kan vi hämta bilar men det går. Det var så jävla halt från det fucking crazy. Oh. Vad är det nu då? Nej, ingenting. Tomten är här! Var är du någonstans då?
ute. Du, vad tycker du om bilen? Snyggt. Du, ställ dig framför den för att se. Den är lite vit också. Vad fan? Det är Simons mick, det är problem med grejen här. Ja, det var en balans. Får du till eller? Ja. Du får ta kort på den sen för att se. Är den här fyrhjulsdriven? Det är inte han, va? Ingen aning. Ja, det är han ju. Se. Jag hämtar koroman istället här då. Jag har inga... Alltså, vi åker och pimpar en bil då. Ja, visst. Spelar tomterock. Från den gula linjen. Vad är det nu då? Eller om vi ska följa efter en truck eller? Va? Jag vet inte. Inga aning. Vilket sms. Hoppas inte jag måste gå roman då. Den här har inga armor på sig. Den är pimpad max. Hau hau hau. Jag tror det är Bennys man pimpar bilen, tror jag. Så man ska få den så annorlunda. Åh jävlar, var fan kom du ifrån, det jävla svin? Men vad fan? CP-gris. Spåna bara framför bilen. Det är ett avlag deluxe, man älskar inte. Hörru, jag rövtattare. Jag behöver fan inga bromsljus, jag har dem i fronten på bilen. Det där såg inte vad jag gjorde och hoppas det var inte... Ups. Se vad jag gör i bilen där.
Det är Visa julgranen. Tror jag måste ha koroman, tror du, eller? Nej. Fan, de har så uppfunnit, det finns vinterdäck på bilarna. Håller inte med om det. Jo då. Det finns en... Okej. Är det någonting vi ska hitta här, eller? Nu ska jag hitta en lastbil då. Någonstans i gula ringen. Oh, jävlar. Skalbagge. Oj. Oh, jävlar, där tog det stopp. Den där så öppnas det sen bara sprutar in vatten här. Men den var, den måste vara någonstans. Den måste stå någonstans här innanför här, va? Ja, någonstans i den gula. Där. Du. Känner jag en bil som står här? Det var inte han som jag trodde var död. Trevor. Försöka köra lagligt idag. Ja, man ska köra försiktigt, man får inte bli skadad heller. Ser jag. Nej. Nej. Vad fan, nu tickar du ner och kör för fort. Får man köra lugnt eller? Jag vill säga ända att jag kan se något med den.
Diskjockeyn klipper skivan med massa alla andra. Hörjärta, dåre, ser du, kör. Tar du last kör vi här, ser du väl. Pilsner till kasinot. Tomma flaskor kan de få, dricker vi upp resten. Jag körde med grabban tidigare idag här, ja. Ja, du, jag blev förvånad blev jag. Jag sa att det kommer snö till GTA. Hör ni en bil? Just det, det har jag inte sagt. Vet du, det kommer en gratis bil då. Ja, du. Kan jag väl titta i telefonen och håller på, kan du beställa den nu? Det kostar ingenting. Jag tror när grejen tickar fram, man måste vara snabb, tror jag. Måste det vara eller sånt där. Ser du någon grej som rör sig ner i kanten eller? Ja. Oh, jävlar, vad händer nu då? Va? Lag deluxe. Alltså. Igen. Skjut till skottan på. Kör då! Jävla nolla. Bara en till spelare inne på servern, det var skönt. Det är säkert så många inne nu på GTA också, det är det som laggar. Hemkört! Sprit och godis. Och för mig är lastbilen kvar. Det här var som bil jag var ute efter. Jag hittade en sån här bil jag ville leta efter förut. Alltså. Den här. Dude. Ska du hänga på eller? Nej.
Alltså. Jag tror det laggar lite i GTA. Husen försvinner, husen kommer tillbaka. En processor som bara ger sig. Okej. Vad säger du? Ingenting. Kan det vara processorn som kan vara problem eller? Kanske det. Så där har inte han hållit på med datorn för det är så konstigt. Det vill säga att det synas i videon då. Ja det gör det. Ser du? Men jag tror det laggar lite mycket där. Jag tycker GTA verkar inte vilja släppa in mig i garaget. Tänk, jag ser det genom... Ja, nu så. Hoppas inte jag går ur servern bara. Nej, kom in i bilen. Tror det är lite lag. Jävligt mycket. Jävla bitch! Vad fan! Ja. Vad har jag gjort dig, ditt jävla bög? Ditt fel, ditt jävla luder. Har du någonting emot bögar? Jag tror du gillar bögar. Jag ska ju för dig snusbög. Snut. What the fuck? Vad fan hette bilen jag körde då? Va? Den har försvunnit i garaget och en annan bil va? Förmodligen. Vill du se den nya bilen eller? Ja, tjena. Fitta. Men jag kan komma upp med dit. Vad ser du?
Var det du som kom där? Var det polisen efter dig? Ja. Japp, nu har jag inte det. Har du polisen eller? Nej. Jag ska byta ischdisch bara. Hoppa in i lilla skalbaggen. Jag pimpar lite grann har jag gjort. Vi får se vad det är för motor jag har satt i den. Öppna allt. Ser du motorn bak där? Det var ingen liten va? Nej. Hoppas han flyger av motorluckan. Nej! Går för sakta. Kan du slå av den med Latindy då? Jag ser väl om man kunde välta den, man kunde ta bort den här. Tala. Va? Nej, det är inte den där, bland mer skadad ju. Du! Vänta, kan inte jag? Osårbar ju. Hoppa in, jag kör ut den igen. Kan jag öppna? Du, här kommer någon. Oj. Oh, jävla namma! Jag tror du fick lite ont i huvudet. Lite. Vad ska du då? Jag Simon? drar. Vad ska du dra någonstans då? Din mamma. Och fika lite. Nej. Den då. Kom du upp någonting eller? Nej. Det här GTA blir så jävla tråkigt. Jag håller med om det. Finns ju fan ingenting som kan göra heller jävlar. Jag kan fan inte åka förbi en polisstation med en stulen bil för att få polisen efter sig. Jävla CP-spel. Du kanske måste göra om hår och sånt annars. Kan vara det. Skaffa skägg. Det är som kör helikopter då.
sjukaste är att när man stjäl en bil så får man inte polisen efter sig. Men om man åker förbi en polisstation med en stulen bil, då får man den efter sig. Ja, hur fan kan de veta det när stulen? Så var det inte förr i tiden i alla fall. Nej. Jag har suttit i dina garage. Ja, där står den. Min fina tomtebil. Vad fan? Det är en jävla julkorv. Det. Vad har du för bilar där inne? Okej! Okay. Jag måste hitta bak! Det är en Bennys-bil det här va? Hur ska vi då bilen här då? Det är så nära jag förut då. Kan jag väl visa vad du har för bilar i garagen också om du vill det. Är det jultema på den här bilen eller? Ja. Halt eller? Nej, nej, han låter. Ska jag köra eller vill du? Det går bra. Fulla tomtar. Dunk! Vadå dunk? Du tog den enda tomten i motorhuven. Visst har vi garage här inne? Bass, bass. Oj. Bass, bass, lighter här. Ölkorv. Den här var häftig. Lite mindre vägar. Du, det var verkligen litet. Du kanske ska köpa upp det för större garage och ta bort det här garaget. Den här var frän. Tror du stannar här inne sen? Jag kanske gick din bil sönder, tror du? Kan jag få ta upp någon ruta? Du, hur är den här att köra då? Jag visste inte ens att du hade den här bilen. Där. Nej. Får jag provköra den eller? Ja, visst. Yeah! Tomterock! Ska vi ta för garage nu då? Oj jävlar. Kan
Från mitt hus. Är det någon som skjuter brev här eller? Han dog, jag tror han gjorde uppdrag, tror du det? Kanske det. Men då sprängde sig själv. Bra. Fan, jag har julklappar. Och där var det inne en spelare. Det är så köpt ett sånt här stort garage, du kan få i många bilar i det, jag menar. Vad härligt ljud. Finns det inte att köra innan? Det är fullt inne. Jag flyttade parkeringen. Jag undrar hur fan jag... Jag tror du får köra ut en bil, annars går jag in i mitt eget garage. Nej, jag tror jag kan trycka bass och bass. Åh, fel! Den har tryckt uppe på. Seriöst. Får släppa in mig. Lilla go-karten. Just det, var inte det här vad man kan hitta på ett ställe förut va? Jo. Du, ska du flytta upp de här fordon, moppen och den där motorcykeln upp till din klubb eller? MC-klubb. Ja, din det har. Då får du mer plats här inne sen. Just det, där är den bilen du vann på kasinot. Var inte smart eller? Jag vill göra något. Du är lite halt att köra nu va? Ja. Nej, de är inte lika de här två va? Det här var det original typ. Den här kunde man pimpa mycket mer på. Var det två likadana bilar hade ut? Är det inte någonstans som man kan få ta den där rosa bilen med gitarren bak där? Ingen aning. Tror det var Berg. Jag vet inte om jag har någonting här också. Nej. Mig är, har du garage där, ser jag. Var det fin parkering istället? Schysst! Va? Jag kör på dig! Jag vet inte om jag har någonting redan. Okej. Vad fan kom du upp där? Ingen aning, men det ligger etta i alla fall.
Två bilar här inne. Kassi, kassi! Mandelmassa. Säljer jag. Så har du en sån här då? Ja. Var han pimpad eller? Jag vet inte. Mår inte. Du, Elias har en sån där också. Det är en Volvo. Nu måste jag försöka få bort med små garagen sen jag kan se. Ups. Lite brunt sätet. Kan man höja och sänka den här eller? Ja, jag tror det. Vad är det för knappar då? Det är typ bara eller sånt på handkontroll. Ja. Bina juckar. Var du annars ska du avslöja någonstans? Oj, den där arenan. Du Simon, jag tror det är lite tung du. Ja, så. Jag vet inte hur mycket pepparkakor för. Tångt är det, tror jag. Peter! Jag vann, det var ingen annan som gjorde det där. Nej. Nu är bra att köra med offroad också, den här, när man kan höja den. Nej men idiota. Ah, det går bättre man. Jag tror jag kan gå fram till dörren, tror jag. Kan jag bara ringa på? Nej, hickar jag in i mitt eget, tror jag. Hade du någonting där inne, eller? Ja, lite grann. Tror du kan köra in bilen där, tror du får göra då? Har du plats för den här där inne, eller?
Jag vet inte hur du ska få... Vad är det då? Det är inte jag som har förstört det. Det var en tomte som var här. Tomte Magnus. Okej! En tomte som låter som en tupp. Tuppjuck. Det är inte så många bilar. Och där har vi två. Bra bil hade det där. Du har ingenting längre ner då? Nej, det kanske inte. Just det, ni har format bilarna. Det jag har. Du skulle flytta hit bilen så du gjort haft alla här. Det var bra. Jo. Jag skriver upp sen vilka du vill sälja garaget. Du har inte ens samma tomte direkt på oss. Nej. Var det uppsäljt? Man måste köpa det eller? Va? Va? Var det uppsäljt? Man ska köpa det? Tomtedräkten? Ja. Nej, det är bara att åka till en klädaffär. Klä sig naken. Jävla annanstans du har också bilar. Jävla hippie. Nej, inte vad jag vet. Jag vill lyckas i något då, kanske. Idiota! Ska du till kasinot eller? Ja, snart. Jag kommer dit också, kan jag kolla om det finns då? Precis där i kassan eller? Ja. Och så rum ligger då längre ner va? Är de gratis eller? Typ sant då. Nummer 32 då. Nummer 32. Det är två. Så är jag här ja. Bäh. Oj. Just det, jag har en tatuering på bröstkorgen.
Fylle, fylle, tomte kommer her, her, her. Just den där masken hörde jag. Hittar allting du ska ha eller? Nej. Kommer snart.
Är det kvar Simon eller? Allt och alla. Ja. Du ska åka iväg och pimpa en bil eller? Kommer snart. Jag är kvar i samtalet, jag kan prata också. Jag ska bara ringa morsan bara. Nu är jag tillbaka Simon. Har du på att kolla på kläder eller? Simon. Är det kvar eller? Simon. Han har tömma blåsan. Ja, du gjorde det. Tack idioter! Idioter! Jag kunde gå. Hur går det Simon? Går det bra eller? Och du, jag tror vi byter server Simon. Vad 19 pers. Gör det Simon eller? Oh.
Kommer in. Merry Christmas, jävla polis. Beep, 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 beep. Merry Christmas till jävlarnas tomtar. Goodbye, loser. Skit, kopp! Det är så jag gjorde, det kom ut ur... Jag knockade med geväret, inte så jag gör det. Typiskt. Kommer alldeles strax. Kan du bjuda in mig då? Du, hur? Faktiskt såhär, corona var skit. Ja. Det är som att det är såhär, coronamasker. Lastbil med corona i. Mask. Ja. Kommer ner och titta. Jag har lite kompisar med mig bara. Som alltid. Vad var det för coronamask du menar Fanns att köpa den.
Ja, dyr som fan säkert. Så att det är trött eller? Ska vi släppa in det här? Det är polisstationer där va? Gud vad kallt och kabbat. Okej. Okay. Simon. Vad tycker du om ystisen då? Nej, du är dörren jävla punghuvud. Kom hit och luta skit. Hör en tomte jävel. Jag är ju klappad till dig. Varsågod! Prinskorven. Jag tar för bilar. Vänta lite. Jag ska kolla här med dig. Det var så många du hade nu eller? Väl du, det är ingen roll för mig. Som det... Ska vi ta den här bamsingen? Jag tar då random bara. Ta random, Simon. Då får vi hämta lite med bilar. Ja.
Jävlar vad snygg han blev. Men ja, det... Rösen har hållit pink i färgen också. Skifta i rosa men åker. Då får vi se om du tycker om det är bra färgval. Rött och rosa. Ja. Du, ketchup och senap. Jag tror jag kan ta försiktigt nu då. Sopbil. Ja. Jag kan köra sopor. Ja, två sopor där. Ja, det har väl lät ljuddämpare. Det var inte vanliga ljud heller. Sen som är level 26 här inne. En liten skit. Nej, det var liten då. Simon, har du då en vältan tuta eller? Det hör jag välta. Det var Christmas. Det är snart det. Två dagar. Två dagar. Nej, missa infarten. Det var en bra fråga. Måla brudar eller? Jävla hippie. Och jävla terroristjävel. Thank you. Hundratusen. Jag tror jag fick mer. Nej. Eller... 16.25.00. Kom hit din jävla börling. Börling. Håll käften, kärle. Oj! Jävla dåre. Det var ingen snöboll. Det var ingen snöboll, det var handgranat. Därför jag röker också en... Ja,
11. Aj! Tyst! Kom hit, pyssling. Idiot. Det ser man. Ja. Fan, får springa runt då. Gör det. Oh, jävla söp, Timon! Jag håller i en snöboll! Så du gör mig djupt deprimerad, hör du? Du ser, det är inte tomten som kommer, det är hans bror. Den svarta brodern. Den fulaste jävla brodern jag har. Där ringer jag. Stopp snut, ni får inte åka längre. What the fuck? Jag ringde ju. Hjälpte oss tydligen inte. Fan, ser du då snut? Ska jag hämta sin mamma kanske? Hipp! Hipp bra! Mår du bra? Seriös. Smart. Va? Ringde du precis eller? Ja. Sorry. Åk upp på berget då. Hon död oss. Spräng oss då. Nej! Ja, du har inte tillstånd att döda oss. Nej, inte riktigt. Fan, är en blåin där inne? Oj. Nej.
behövs igen. Döda mig själv. Snutt jävla alltså. Jag kan inte ens döda mig själv. Jag fick ju spån i ett garage. Spån i ditt garage? I ett garage. Jag kan inte ens döda, kan du hjälpa mig? Hur då? De kommer knäppa mig snart. Vad får man göra då? Ja! Lingonsås! Nej, gå inte in i bilen. Vi har ju hus här borta ju. Nu som en pingvin direkt på så. Ja. Hörru! Det jag var ute efter balansen, tack till dig, dör dem. Vad tror du? Idiot. Ska du hoppa in eller? Nej. Går det bra att flytta mig? Ja då. Titt cool. Jävla Lester, du din hjärna är fan ute och cyklar. Var fan kom du ifrån ditt jävla blåbärskal? Jag fick ta en bra bil också, vi kan ha ett uppdrag sen. Mm. Ska vi sticka och hämta bilen nu på en gång då?
Ja. Den stod här på parkeringen, gjorde den. Så. Ja, det är lite varmt. Varmt mitt i vintern. Det är en konstig jävel. Snyggt. sidledes. Jag byter Beatar och Roman. Jag nu behöver skjuta en. Dit upp. Håll käften, din luder. Vad tog du med? Sorry, asshole. Cool. Pungsmör.
Jag tror det laggar lite där. Det blir en spåna bara framför mig där. Nu är det två pelinglar här inne. Jag såg det. Två tomtar. Det är de slav... Vi har två slavar där. Nu får jag se. Vad är chatten? Jag lär ju sända. Kanske jag kan göra det sen. Kan jag skriva youtube.com/rakotaco live. Är det den? Oh jävlar, där ser vi. Oj, snyggt! Men hörru fullis! Fan, tror det blir dimma. Aj! Men bra är det gula och fan krockarna är jävla så stora. Upp till de här vindsnurrorna, va? Kommer det in två till. Sovisar. Ja. Klar. Idiot. Här prästen. Ska jag köra jag då? Jävla stort tag och sådär han hade det. Vit bil på vintern, då blir det ännu vitare. Åh jävlar vad bakhal! Okay.
Okej. Störtade helikoptern eller? Jag sköt piloten i huvudet. Aj. Han har en Bremer 2. Tror han fick ont i huvudet tror jag. Fan kom ni ifrån de jävla turkar? En missain. Aha. Turken. Sopa! En till sopa! Det blir inte svårt för... Nämen! Gick ju fisk med oss! Brum. Okej, där för bilden klev ur bilen. Åh, fan. Jag måste kolla. Det var skitmysko. Tittar du också på YouTube eller? Nej. Nej, får se det sen då. Ja, det syndes på videon. Gräddtårta. Gräddtårta smak på drickan. När det var tomt brus. 2 minuter. Då för någonting. Bränna bilar. Nu sticker man inte lite med bilar. Det kan vara bra för inte. Ge mig bilen, loser. Vem kommer först, du och jag? Du. Jävla lastbilskuk. Sorry. Beep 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 beep. Fan, det är sju sovisar. Vad fränt.
Kommer det vara coolt under softis och krispigt kommer in här? CP. Va? Ja. Ja. Tycker vi har något som ska ut med video på. Man kunde starta en server bara en crewmedlem. Ja, som kan komma in i ett andra spelare. De får skämt om att spela med dem på dem. Ja, de får med kändisar. Felparkering. Säg parkering! Fy fan. Fan, jag har aldrig varit med om jag parkerar så där bilen bra för dig. Hoppas den är kvar, Simon ser det. Jaha, hur ro man var till det? Jag får hämta ut med bilen och har jag bara 18%. Vad sa du? Jag får jobba lite mer på att tenta bilar. Mm. Den har ju bara 18%. Du såg att bilen parkerade där, Simon. Hör du? Trist. Vad fan är bilen då? Där. What the f... Idiot. Ja, vi är crazy tomtar vi. Bad Santa. Ja, nu fick jag vara duktig, god att köra, vad fan. Jag är inte så duktig. Har du koll på bilen? Åka iväg. Ja. Nej, den står kvar. Ja, det är en som inte är så vi. Oh, jävlar. Det har muckats med fel personer för en stryk. Ja. Det blir hela crewet mot dem. Det är en mardröm. Måste ha en vita inne då. Den här. Maffan. Ja. Fan, jävla snö. 882.
Den här bilen har jag förut, ja. Det är inte en custom nummerplåt. Tror jag. No food, så. No food. No food kan stå istället. No food. Jävlar. Det var ganska bra tryck i motorn. Sen när jag fick hit min bil. Inte jag fick inte en go-kart, hur jävlar. Men lika bra vi fyller på det här till. Sen vi ska kanske sälja av det sen det blir nyår. Men du har ju köpt go-kart. Ja, jag rankar upp. Måste jag testa den. Du, jag ordnar din bil. Jag har lite paket att lämna ut. Ja. Men du får bara kol. Hej då, loser. Du kan få en festsmäll. Ett tomtebrus. Han som sprang efter oss. Var han en kille för dig, eller? Ja. Lät som en tjej. Ja. Jag tror han klämt punkhjul. Eller hur? Åh jävlar, titta på servern nu. Åh helvete. Oj, han har en sån här C-bil. Då byter vi server nu, va? Jag tänkte inte vara kvar på det här. Nej, det kommer en jävla galning. Tomtejävul. Kan jag komma in eller? Ja. Alldeles strax. Bra, jag till kasinot så länge jag gör det. Ja, det gör jag ju. Ja, så. Nu har vi redan snurrat idag, du förstår. Ja, jag fick ju beskit. Det är en annan bil här nu. Det kommer också bara få skit. Jag kan inte snurra på jävla hjulet. Syns det redan.
Alltså han snurrar inte ens. Gick du iväg från hjulet eller? Simon? Nej, jag gör det som det står. Jag trycker på S. Då ska han snurra på hjulet. Han snurrar inte fan inte ens en meter. Jag tror man ska hålla in den kanske eller sånt där. Det är fel, en jävla CP-störda idiot. Fitta, ska knulla din mamma. Gör du det med klubben eller? Jävla dörrvakt jävel. Suga av dig. Hej då gubbfan. Vill du bli upphämtad eller? Ja. Jag sa ändå bort och tänkte hämta upp det, tänkte jag. Oj, sorry! Bilen blev lite bucklig där. Skit, jag har inte min bil. Och så uppe och jävla namma, det var nära. Oj. Kan vi göra sånt annat uppdrag sånt här om man... Man gör, vad heter det, man hämtar annorlunda grejer, vet du? Nej. Det vi gjorde förut, vi hämtade så en bil. Det jag menar. Man får med... Det vore bra att få upp lite... Lite mer bilar. Ute faller snö. Tomte faller snö. Shut up, kärring, även jag ska knulla din riv. Magnus, vad du säger? Va, det var inte, det var tomten i bilen. Se, tomtejävel. God skit.
vi åka dit? Släppa oss en skit. Det kan du ju fan glömma. Jag flyger i bilen. Choklad. Död. Romiska vågar. Oj jävlar! Vad fan händer med... Ah, kom igen gasjävel! Gasen bara slutar gå på mig. Dosan. Motorn fick då frispel tror jag det. Den går på mig! Den här luktar skit här. Har vi en liten bike och jävel där? Du ska få flyga som en julegris. Amerika Christmas! Jävla svin. Nuff, nuff. Ja, vad tror du? Krock, inte fucking det. Fucking crazy. Men en elbil till. Ja, visst så. Simon. Jävla. Ja. Sen du skjuta han. Kan inte. Kan inte det? Nej. Man kan bara skjuta vissa vinklar i den här bilen. Run. Hej då loser. Ringer du eller? Lester, Lester, Lester. Gamla frestelse. Mm. Jansson Celester. Och jag tror du utan inte tror... det var en sån här gubbe här i. Dingeldong gubbe. Han skakar på huvudarna crazy. Som du va? Radio off. Ja, så du har bunkern, så har du det andra stället också, kanske en bil på. Ja.
Du behöver inte fylla på loss play eller sånt där liknande. Jo. Har du inget sånt heller? I bunkern eller? Ja. Nej, det var ganska tomt. Ser för massa mög. Hallonsylt på med huvuden. Här blev ingenting. Tycker också ska fixa. Man kan vara på en privat server man gör sådana här uppdrag. Då kunde man lagt in så det kommer andra, mer sådana andra jävla jotor efter en. Det menar va? Ja. Som skjuter mot bil och sånt. Har det varit en gasläcka här eller? Åh fy fan. Vem står du och trampar på? Gubbe. Du måste ha druckit olämpligt. Nej. Det är ingen där, Ike Fiskmås. Det är det väl. Nej, det är det inte. Här står den. Här ligger ett lik. Inte för mig. Oj. Håll käft! Jävla ballongförsäljare. Oh fucking hell. Jag har ingen polis nu. Nej. Vad äckligt det var att gå på de här. Äckligt? Man ser ju en nypa av vitt. Om man tittar så här ner, då ser man bara det, jag tror det är snö. La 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 la
What the? Är det som är sur på dig? Nej. Herre! Jag är en av dem. Gris. Kom hit, det är ditt fel, jävla talibanjävel. Inga julklappar till dig. Inte dig heller. Hej grisar. Nuff, nuff. Idioter. La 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 Jag vill pimpa dem, eller vi kan hämta och bira till sen så igen, men tänkte jag. Åh, mobba får inte upp det här sent, vet du. Nej, jag tar ju tabletter, jag kan sova. Jag börjar bli så jag är trött nu. Alla. Inte jag som Marcus somnar framför datorn. Nej. Det är inte jag åka bil med dig. Va? Tänk inte åka bil jag somnar eller? Nej. Just att ut i GTA bara hör man på snarka i ratten. Det gjorde jag när jag spelade med Marcus. Valde med. Jag tror det var någon som ville bli vän med mig på GTA, så jag ska kolla vad det var. Oh, det inte var jag. Det
Okej. ETR 1. Det är parabolen här, det var öknen det va? Ja, precis. Det är så mycket ligger i kanalen, andra. Jag kan inte komma in, vi lär ju sända. Förstör han lär ju sändningen. Jag sätter ut dit du. Ja, ska se. Det kommer på någonstans. Det här med hopp med bilarna. Ja, jag tror så var det området. Oh, inte det vattnet! Ditt fel, förare. Jävla skyltjävel. Jag såg det var spel som var gratis, Simon. Epic Games, jag får kolla sen. Jag tyckte det såg spännande ut. Jag hoppas man kan köra två på det. Är det flera? Ja, jag redan. Har du det här spelet? Ja. Kan man köra två mer multiplayer, man kör med varann? Nej, jag tror inte det. Åh, oh, vilken jävla tur inte åkt in i dem där. Sen hör man den där fågeln. Mip, mip! Springer förbi. Va? Sen var den springer fram förbi när man blir så överrädd och man kör av vägen. Råbena djurben. Vi ska yttra FireM-server också har vi gjort. Den som känner eller som har en sån form skriver chatten. Fjatten. Ska se sugen va? Tarsan är farten igen. Ja, romiska bågar är slut. Här va? Ska bilen vara här? Ja, om något sånt. Rogen. Fan kom ni ifrån då, era pissenissar? Ser ingen
bil här. Smoking, let's go. Är det något man ska göra här, eller? Jag ska hitta den där ETR. Kanske bil. På vägkanten och sånt kanske. Ja, kan det hända. Det kan inte stå en sån här infart, va? Kanske står där baren är. När vi hade förut. Jag tycker jag känner igen den här. Jag tror jag som är pimparen. Det ligger under tills den rosa på. Jag har det säkert, pojk. Men kanske inte. Tjockis. Nej, inte du Simon, jag menar kärringen som gick där. Inte en repa. Han spann lite framhjul så jag körde in. Jag tänkte så dra mig tillbaka nu Simon. Ja.